morgon. Vad händer? Det som händer idag det är att vi ska köra in med en saxlift här inne. Det börjar bli kallt ute, idag är det väl minus 5 då och det är lite kyligt. Det är en värmeventil som har gått sönder. Det är en gammal skjutventil då, så spindeln har gått sönder. Så vi måste upp och frysa rörerna och byta de här ventilerna. Så det vi gör idag är att vi ska byta 2 ventilpar. Ska vi göra. Och då kommer det komma lastbil här snart med en saxlift. Saxliften kommer vi köra igenom här. Det är ganska tung passage. Men vi kommer köra igenom, rakt igenom här. Och in i matsalen. Alexander är med mig idag. Tror han ja. Det vi har med oss idag det är ju material. Så ventiler då, som skulle byta ut. Vi har en frysmaskin med oss. Har vi. Som sagt, här inne så har de ju varmfläktar då. För det är så kallt här inne. Här uppe. Så sitter det värmeventiler. Men ventilerna sitter på 4 meters höjd ungefär. Så jag når liksom inte. Jag räcker inte till. Och det är så här gamla rackar med, det är skjutventiler kan man säga. När man har stängt av för att göra en installation uppåt i fastigheten. Och när man har vridit på så har spindeln antagligen gått sönder då. Spindeln är någonting som går in i ventilen. Så när du stänger den så går den ner i botten. Och när du skruvar upp den så går den upp. Men i det här fallet så har den fastnat i botten och spindeln har gått av. Så det som gör så att den dras uppåt, den pinnen däremellan, den har gått av. Så den är i stängt läge. Vi måste få ner trycket och så måste vi få av cirkulationen. För om jag fortfarande har en cirkulation på värmen så har jag väldigt svårt att frysa det. Eller jag får det svårare att frysa det. Så därför vill jag stänga av cirkulationen åtminstone. Så jag inte har någon cirkulation. Det står ju droppar här, det är ju droppar lite grann i hinken här. Jag ska byta ut de där ventilerna där uppe. Och Jocke ska hjälpa mig att frysa det här. Vi ska ju frysa röret så att vi får som en frysplugg i röret eftersom att vi inte kan stänga av. Vi ska ju byta själva ventilen. Då använder vi den här maskinen här. Frysmaskin. Då har du som 2 kastar, kallar jag det. Eller kampar kan man också säga. Som man sätter på röret. En på ena sidan och en på den andra. I det vårat fall så är det ju ett entumsrör, alltså 25. Och sen så har vi då ett 15 rör. Och då har vi klampar som man då sätter i så att den passar bra liksom. Så har vi då de här. Det är temperaturer som man ser vad vi har för temperatur. Jag brukar säga minus 20. Då vet jag att jag har en ispropp. Därefter så kan man då kapa av det här röret och byta den här ventilen. Nästa steg nu det är att jag måste ha en saxlift. Saxliften skulle ju vara här klockan 8 i morse. Men då ringde de till mig och uppdaterade läget lite grann. Och det var att transporten hade ju missat att skicka den här saxliften. Så den kommer inte först klockan 9. Och det är fan en timme. Så det är väl lite halvstörande, men de ringde därifrån och sa i alla fall att den är på gång, den kommer. Ja, jag tror att det då. Det ska vi få ändring på. Ja, han kör upp ett gladspett i röven så ska du se på grejer. Nej, jag ska. Så här är det. Det här är då STAD-ventiler. De här ska sitta på returen. Och mot returen, så den ska monteras så. Mm. Så att den är så, den ska monteras mot flödet. Så ska den sitta, mot flödet. För då har ju tilloppet, går uppåt, sen har du returen som går tillbaka. Så har vi även schyssta avstängningsventiler. När jag sätter in de här nya ventilparen så ser jag till också att det är lätt att byta ut det i framtiden. Så att man inte bygger det stumt. För om du bygger det stumt, då kan du aldrig byta ut det. Det är schysstare mot den andra part att du bygger det så att det faktiskt går att byta ut det senare framåt liksom. Smörja konan på kopplingen. Det är själva konan som tätar på den här sidan. Den går ju in så här. Ja. Men är det en konisk tätning eller vad är det för något? En konisk tätning. Ja, okej, bra. Och när man spänner åt den här muttern och tajtar ju den åt här i röret och spänner emot och då tätar den. Lina, det är ju en form av tätning då. Så det Alexander gör nu är att han håller på att lina kopplingen. Det är någonting som funkar. Det finns olika typer av tätningsmetoder. Du har ju packningar. Du har gängtejp. Vilket ser sådär. Ibland måste man använda det på fjärrvärmen. För att det blir för varmt att använda linet. Jag är ju högerhänt och Alexander är vänsterhänt. Och därför så blir det lite fel. Jag tänker på ett sätt men han tänker på ett annat sätt. Bara för att han är vänsterhänt och det är inget fel i det. Men det är bara det att vi tänker på olika sätt. Då brukar jag säga alla bägar börjar tro mig i alla fall. Fan det börjar ju skit. Alexander, man börjar på rätt sida av rullen, inte för fan i mitten. Där fick du. Nu går jag efter min egen rulle. Ja, det kanske den går ju åt rätt håll i alla fall.
Jag ska ringa med Kasa, det är fel på dörren. Nu ska vi se. All right. Hämta lite lin från bilen. För Jockes rulle där, den var lite tokig. Jocke är lugn. Faktiskt. Idag. Han är på bra humör. Jocke är på dåligt humör, då kommer lite svordomar. Alltså, lite sparkar och kickar. Men annars är det bra. Den där jävla saxliften, vad fan. Jag skulle vara här igen. Åtta. Jag kan bli lite rätt frustrerad när det inte funkar som jag vill ibland. Som just det här med saxliften, det är någonting jag stämmer lite grann på. För att jag har ju då planerat. Så, det där måste vi köra ihop och tjoffa ihop. Tack. Där har du en sån. Så. Tack. Och där har du en sån. Så. Tack så mycket. Lilla verktygen, de små verktygen idag. Ja, de är små. Han drar åt koppling bara, så vi förbereder de här så vi kan koppla in det lite snabbt på systemet sen. Syftet med idag är väl så. Att de ska få värme här inne så de slipper frysa. Därför är vi här. Nu börjar jag bli lite frustrerad på det här, för att jag ringde igår och beställde den här saxliften. Jag blev lovad en tidig lossning. Klockan 8. Jag är här 7:30. För att möta upp lastbilen, för att ta emot saxliften. Väl klockan 8 så finns det, kommer ingenting och då får jag ett meddelande att de är sena. Nu är klockan alltså 9:15. Och saxliften har inte kommit och lovade mig att den skulle komma 9:00. Nu är klockan 9:15, jag kan inte göra någonting. Jag har gjort det jag kan göra. Jag väntar på saxliften. Jag tycker det är dåligt. Kom hit nu och ska massera axlarna lite grann på det med rörtången här. Alltså så... Ja, vi står ju stilla, vi kan inte göra någonting. Det här gör mig störd faktiskt. Nej, det är inte okej. Han är inte riktigt på humör nu och han... Han tycker inte om när det blir så här, men det är ingen av oss som tycker om det heller. Ja, men tjena, det var Jocke här från Svanströms el och VVS. Tja, jag har en liten fråga till dig. har ni någon saxliftar nere hos dig på Esberga? Jag behöver ha någon som... ståhöjden behöver i alla fall vara på 4 meter då. De lovade ju med en saxlift 8:00 i morse, jag har inte fått någon saxlift ännu. Jag blev lite smått frustrerad. Kan ni fixa det med lite kort varsel och skicka ut en saxlift? Jocke är lite irriterad på att saxliften är försenad med 2 timmar då, så att han försöker beställa en ny så fort som möjligt. Om 1,5 timme. Okej, han har inte ringt överhuvudtaget, jag har inte fått någon status. Den enda kommunikationen jag har haft är med dig, Uffe. Men du har gjort allting rätt, det har du gjort, men transporten verkar inte funka för dig. Jag ska kolla det här en sväng till och så återkommer jag till dig om 50 minuter. Grymt, jag ringer tillbaka. Tack. Hej, hej. Transportbolaget kan för fan ringa och säga, fan vi är lite sena, när kommer ni? Åh! Jag tänker om vi inte får den där. Det ska bli en saxlift idag. Det här ska vara klart idag. Det ska vara klart. Punkt. Jag har sagt att det ska fixas idag och det ska fixas idag. Till vilket pris som helst. Om jag ska behöva bygga upp en ställning själv. Det ska vara klart idag. Och det kommer ett jour upp också. Det gör du det säkert. Nu ringer de här. Jocke som förut. Ja, blev det så förbannat så du sprack cisternen på mögen? Det var en dålig morgon. Okej, jag förstår. Okej, jag förstår. Nej, men det är klart jag hjälper. Det är ingen snack på saken. Men jag måste ju åka och hämta en mugg till det. Så det tar väl någon timme innan jag är hos dig. Men jag tar den på stubben så jag kommer bort till dig och fixar det där. Det är lugnt. Men skicka gärna en bild på muggen, både framifrån och på sidan. Så får jag se vad det är för typ av toalett. Och jag åker då iväg på... ett toalettbyte istället, en akut grej som har hänt då. En cistern som har spruckit på en vätestor. Och de har bara en toa. Och nu så står vi ju bara här och väntar på en saxlift. Så han åker iväg och jag avvaktar. Jag förstår ju att det här, du kör ju bara ut grejerna. Det är ju ert kontor där som har missat här, misstänker jag. Ja, den skulle vara hos mig 8:00 i morse. Men du är på gång, när är du här då? 20:15. Grymt, då kör vi så. Tack, tack så länge. Hej, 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 hej. Ja, nu kommer saxliften bara 2 timmar för sen. Men hur som har vi lite positivt, vi har fått en saxlift i alla fall. Den har inte kommit än. Nej, det är för sig, den har inte kommit än. Den ska vara här om 15-20 minuter. Men det kan ju vara... Han kanske får punka på lastbilen eller något. Jag hade inte förvånat om vi fått sånt samtal. Nej, men det vet jag, nu har jag fått punka. Jag vet inte. Jocke, ja. Andas. Ta det lugnt. Vi löser det. Andas. Ja. Och så plingar det. Nu ska vi se. Ja. Okej, han var hård i magen på riktigt.
Han spräcks cistern. Man ser en ganska tydlig spricka här. Ja, man får byta, man, antingen så har man varit lite för anledd och sådär. Eller så har man kastat sig bakåt. Tjoff! Det är det ganska vanligt, så spricker de där cisternerna. På Svanström så händer det mycket. Man kan ha en plan i början på dagen, men det kan snabbt bli omprioriteringar, som nu. Väntar jag på en saxlift. Och då tänker jag, den har ändå inte kommit. Så då har jag tid att skicka emellan ett jobb. Så då har jag hjälp av Vesa från LOT och så har jag även Alexander här då. Som hjälper mig. Så jag kvistar vidare nu och sätter dit en toalett. Och så kommer jag tillbaka. Ja, nu lastar de av saxliften. Nu har den ju äntligen kommit. Nu är klockan... Klockan är 10 nu. Så den är 2 timmar försenad. Inte så jäkla bra alltså. Det gör att vi blir stående för era gubbar här nu. Det kostar ganska mycket pengar. Kan du köra den här från själva dit in eller? Ja, det kan vi göra. Då lämnar jag över den till er här. Tack så mycket. Tack så mycket. Ha det bra. Ha det gott. Men jag ska ställa en rak här ska vi se. Vi måste ta ner räcket för att få in saxliften. Så vi får skruva lite bultar så vi får en lite lägre. Nu har jag knuffat undan isoleringen så att jag ska kunna ansluta kylmaskinen här. De här kylklaffarna, kylkäftarna på själva röret här då. Och frysa ner ledningen här emellan. Så jag får en isplugg på den sidan och på den sidan. Så att jag kan kapa ner det här och gänga ur den här. Då måste jag se till att jag har en bra kontaktyta. Så jag måste putsa röret lite grann med en smärgabus så att det är rent. Nu spänner jag fast den här fryskäften på röret. Med en temperaturmätare så att vi ska se vilken temperatur vi får. Vi ska ha minus 20, då är vi på säkra sidan. Japp, nu börjar det bli kallt på riktigt. Oh. Oj, sorry. Det gick fort. Okej. Yes, nu sänker vi. Så, nu ska vi till undercentralen och stänga av cirkulationspumpar. Och tappa ur lite tryck. För att, dels för att få det att frysa fortare. Och för att vi inte vill att en olycka händer när vi kapar röret. För det cirkulerar då kan vi inte få en propp ordentligt i röret. Nu kommer det ganska mycket vatten va? Nu stängde vi av pumpen till tryckhållningen. Så att vi kan tömma ut trycket. Annars så fyller han på automatiskt hela tiden. Sen efter lunch så kapar vi ner den där. Första ventilen och bygger in den nya. Sen fryser vi nästa rör och gör samma sak. Tja! Nu är vi tillbaka. Och nu ser jag att vi har fått en lift. Så det är lugnare. Hur gick det då för dig? Det gick inte bra. Jag bett ut toaletten. Han hade snubblat på kröskeln in till toaletten. Så han hade tagit emot sig. Och då sprack cisternen. Lite olyckligt men ja, det är sånt som händer. Jag står och ser att den här maskinen står lite sådär halvtokig. Jag skulle vilja räta upp den lite grann. Välkommen tillbaka, Jocke. Tack, Alex. Tack. Hur går det för dig då? Det har gått bra. Härligt. Ja. Vad bra. Nu så ska vi upp och byta de här ventilerna. Men innan måste jag ställa om liften lite grann. Oh god! I can't stop this feeling. Inside of me. Så, nu ska vi se. Så. Ja. Okej. Okay. Kan vi släppa det här lirröret lite försiktigt. Och då ska vi gänga ur den här jäveln. Yes. Det var lite stopp för den här. Så just nu känner jag mig lugnt. Just då mår jag bra. Den här, det är en alldeleskoppling. Eller, en stålrörskoppling heter det. En Unifix. Den ska på så där. Den ska på så. Nu ska jag montera ventilen. Den kritiska sidan är ju där Alex håller sin hand. Den sidan vill jag inte släppa. Den andra sidan vill jag inte heller egentligen att den släpper, men det är inte lika. Det är klart det är mycket vatten. Men den andra sidan är ännu mer vatten.
Ja, då är det ju never ending story. Mm. Nu håller du på och rispar gängan lite grann så att vi ska få linet att fästa ordentligt på gängan. För vi vill inte att linet börjar krypa bort, för då håller inte det här tätt. Och vi vill att det här ska vara tätt med en gång. Lite till. Om man ska vara petig. Så. Då har vi den första ventilen på plats. Varför jag ville köra på här, det var ju för att jag ville stänga rören. Det enda jag har på för att förlita mig på nu, det är ju de här frysklamparna som sitter här bredvid. Så därför så vill jag inte stanna upp under arbetet, utan vill bygga ihop det först så jag vet att det är schysst. Men hur som haver, returen står i rätt riktning. Ventilen är på plats, vi har bytt ventilen. Allting är i sin ordning. Nu ska vi byta tilloppsventilen. Så det känns bra. Så nu ska vi bara egentligen ta bort lite isolering här, slipa lite grann. Och så gör vi exakt samma procedur där. Ja. Den här peltor kan vi ju nästan ta. Är det bättre nu? Ja. Nu ska vi se, åka upp det då. Ner. Ja, nu ska vi för fan åka ner. Inte uppåt. Vad gör du? Vad jävlar så. Nu höll jag på att fastna i underlaget. Vad fan. Nej, det går bra. Fan, det är trångt. Aj, mina öron. Ja, men vad fan. Oj, oj, oj. Ja, men vad fan, jag vill inte riskera att det händer någon jävla olycka. Nej, men det vet jag. Jag skojar med. Det var en liten jävla sensitiv. Ja. Då har vi bytt returventilen här nu då. Och som vi misstänkte då så är det väldigt taskigt flöde genom den. Meningen är att det ska vara hyfsat fritt flöde genom den. Man kan ju strypa den, men det är liksom, när jag blåser den här så ska det gå hyfsat lätt. Men det kommer ingenting överhuvudtaget. Ja, vad härligt. Ja, ja, så, som sagt. Det är för fan ingen jävla visselpipa. Fast man kan ju nästan tro det. Det var ju en trumpet. Ja. Jaha, var det en trumpet? Ja. Jaha, fan. Ja, som sagt, det hände inte mycket. Men nu har vi bytt den här ventilen, så nu har vi lite mer flöde där. Så nu får vi lite mer, knuff i grejerna. Ja, det var ju en trumpet. Ja. Jaha, okej. Okay. Så. Tjena, hej! Tjena, hej.